Så vi kan titta på divisionsalgoritmen. Och det här handlar om att vi har ett polynom. N:et här står för att jag tänker mig att polynomet av grad n. Och så har vi en division med ett annat polynom som har grad m, som jag kallar för qm. Då. Så det handlar om den här divisionen. Och precis som för hela tal så så kan man utföra polynomdivision, och här har vi då pn av x är lika med qm av x gånger en kvot och sen plus en rest. Och det här som beräknas med lång division. Så om vi tar exempel då. Så vi har ett polynom här x4. Så det här är skulle vara p4 då. Plus 3 x3 plus 2 x2 plus 4 x plus 5. Och så det ska vi dividera det med ett andra grads polynom som heter x kvadrat plus 2 x plus 3. Okej, och då ska vi tänka oss att vi ska multiplicera det här andragradspolynomet med någonting så att vi får x4. Och tänker man efter så får man att x kvadrat. X kvadrat gånger x kvadrat blir x4. Och då skriver man efter. X kvadrat gånger det här polynomet. Det är x4 plus 2x3, alltså x kvadrat gånger 2x blir 2x3. Och så har vi plus x kvadrat gånger 3. Det blir 3x2. Och sen så ska man subtrahera det från det som var ovanför. Och då ser ni att x4 kommer försvinna. X4 minus x4 blir 0. Och så har vi 3x kvadrat minus 2x kvadrat. Eller 3x3 minus 2x3. Det blir 1x3. Och sen har vi 2x2 minus 3x kvadrat. Det blir minus 1x kvadrat. Och så har vi 4x plus 5 då. Så det var första steget. Och nu fortsätter vi. Nu ska vi multiplicera det här andragradspolynomet med någonting så att vi får x3. Och det blir ju x då. X gånger x2 blir x3. Och så blir det plus 2x2 plus 3x. Och så ska vi subtrahera det här. Och då kommer vi få x3 minus x3 försvinner. Minus x2 minus 3x2. Eller minus 2x2, det blir minus 3x2. Och 4x minus 3x. Är ju x då. Och sen har vi en femma. Plus femma. Okej. Och då ska vi multiplicera det här andra polynomet med någonting så att vi får minus 3x2. Och då blir det ju minus 3 här. Minus 3x2 minus 6x minus 9. Byter tecken. Och sen är det minus 3x2 plus 3x2, det försvinner. Och sen har vi x plus 6x, det blir 7x. Och sen har vi 5 plus 9, det blir 14. Och nu är det stopp därför att
Jag kan inte multiplicera x2 med någonting så att jag får x. Då skulle jag multiplicera med 1 genom x. Och det funkar inte. Så vi stannar när vi inte kan få fram något mer här. Och då har vi, titta på här, då har vi alltså högst upp, det som står här uppe. Det är vårt kvotpolynom. Och det som står längst ner, det är vårt restpolynom. Så det är precis som om man dividerar heltal. Så är kvoten högst upp och resten där nere. Okej. Okay. Och man kan kontrollera det här då. Så att om man vill det så kan man kontroll. För att om vi tar det här, x2 plus 2x plus 3 och multiplicerar med den här kvot x2 plus x minus 3 och så adderar vi resten, 7x plus 14. Om vi nu har räknat rätt här så ska det här bli precis det här polynomet p här då. Det är det som står här då. Så, och gör man det så kommer vi att se att vi får vad blir den här biten till exempel först då? Jo, den blir x4 plus 3x3 plus 2x2 minus 3x minus 9. Och så lägger vi till det här så får vi precis alltihop här blir då x4 3x3 plus 2x2 minus 3x plus 7x, det blir plus 4x minus 9 plus 14, det blir plus 5. Och det här är lika med det här p-växet där. Så då har vi kontrollerat att q av x gånger k av x plus r av x är lika med p av x. Okay. Så det här funkar eftersom, nu ska vi titta på den satsen som är kallad för divisionsalgoritmen då. Divisionsalgoritmen. Och här är då p av x är polynom av grad n som är Niklas. Q av x är polynom av grad m som är Martin. Och vi kräver att n är större eller lika med Martin. Så det här är det. Det funkar inte så bra om Martin är större än Niklas. Okej, okay, så det här är förutsättningarna. Och då finns två unika polynom k av x och r av x, så att p av x är lika med q av x gånger k av x plus r av x. Och där gradtalet för kallar för degree för k är lika med n minus m, och gradtalet för r här är mindre än gradtalet för q.
mindre än m här. Så låt oss förstå de här sista sakerna här. Vi ser här att om vi tittar på det här exemplet då, så när vi multiplicerar k med q-polynomet, så gradtalet för k är ju 2. Gradtalet för q är 2. Och gradtalet för p är 4. Så att gradtalet för p är lika med gradtalet för q plus gradtalet för k. Så det står n i princip då, n är lika med m plus gradtalet för k. Och då kan jag lösa ut gradtalet för k blir då n minus m, precis som vi sa här då. I det här fallet så blir det ju förstås då gradtalet för k blir 2, eftersom n är 4 och m är 2. Okej. Då ska vi titta på r här. Och i den här divisionen här så börjar vi med att ta den här x-kvadrat då. Och när vi har gjort det så blir det som blir kvar har ett gradtal lägre. Så den första operationen gör att den här fjärdegradstermerna tar ut sig. Det var precis så vi gjorde. Vi valde den här x-kvadrattermen så att den gånger den här ska bli samma som x4 där. Och då får vi någonting som är lägre gradtal här. Och i nästa steg så ska vi multiplicera den här med någonting så att vi får x3. Och då tar x3-termerna ut och vi får någonting i en x-kvadrat term i nästa steg här. Och sen då tog vi ju minus 3 extra för att eliminera de här x-kvadratgrunkarna. Och sen tar det slut. Därför att den här grejen har lägre gradtal än q-polynomet. Så att det är den här proceduren som vi utför i divisionsalgoritmen som gör att vi får gradtal, restpolynomets gradtal är lägre än nämnarpolynomets gradtal. Det här är viktigt.